Nu ska jag hålla på i 5 minuter. Ja. Nice. Välkommen till Västerås. Ja, det är här vi ska spela in. Ja, här det är det. Första studiotiden med BFT. Det är nytt, kan jag lova. Någon mer då? Sista resa. Och jag kunde inte hindra mig. Det är stenhårt ju. Gul. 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 Stop trusting every word they say. Stop thinking for yourself. How can you just fucking obey? Should I just kill myself? When don't you think that it's absurd? The shepherd crushed with the shame. Just like the tire to the grindstone. And then just go to the behörigheter kan du ju stänga av. Du, de har... Det är sjukt. Ja, det är sjukt. Av dina algoritmer via, vad heter det? We'll be right back.
sen kan jag bara få testa lite och känna på hur det känns. Dansbandsikon. Du vet. Ungefär som för BFT. Vad står BFT för? Det står för vaccin mot... ja, det är något sånt här motgift. Ja, bomb for tuna means this shit. För att smaka. Bomb for tuna means everything. Sen också, min sanning.
Är det här alltså Trashens house då? Det är Trashens abitchi. Bein i debatt. Hur har det gått i studion idag då? Det gick jättebra, jag satt i soffan och tog det lugnt. Det var ganska trevligt, det var bra musik i bakgrunden. Låter nog så. Är det för fel på henne? Jag tror det där ljudet är med i någon Pippi-film i alla fall. Det bara är så. Visst är det? Pippi och flöjtarna på de fyra. Ja, på de fyra sköra öarna. Luktade du på den? Ja, jag snusar ju. What's wrong with the ride?
kör en till. Ja. Väldigt bajsnöd i varen i alla fall. Så stycket till dem, men inte kunde få!